13.90, ligger punkten 4 och negativ 2 på linjen. Hur ska man motivera det? Vad det första ni kan göra är att om vänsterled och högerled är likadana, har samma värde, så då är det ja, är svaret. Om det inte, nej. Så vi ska använda x som är 4 till alla. Om jag får exakt samma, då är svaret ja. Så jag skulle börja med välja en, det kan vi välja den. Blå är grön. Så y är lika med 3 gånger 4, alltså min x är 4, så använder jag den. Minus 14. Så är det 12 minus 14, så y är lika med negativ 2. Ja. Bien. Y är lika med negativ 2 gånger 4 plus 10. Så har jag negativ 8 plus 10. Y är lika med positiv 2 istället. Nej. Så C. C. Varför har jag ingen C där? Aha, C. Som jag sa. Vi har 2 gånger. Vi kan använda båda nu. Så 4 minus 4 gånger negativ 2 är lika med 0. Var det en fråga. 8 och sen vi har positiv 8 så har vi 16. Det är inte lika med 0. Så det är nej också. Här. D. Negativ 4. X är fortfarande 4. Sen har vi negativ 2. Eller minus negativ 2 är lika med 6. Det var en fråga. Är det lika med 6? Så har vi negativ 4 plus 2. Negativ 2 är lika med 6. Svaret är inte lika med nej. Svaret är nej också.